Hej och varmt välkomna till Direkt med Niklas Svensson. Vi sänder från Studio 4 på Kungsholmen i Stockholm och det här händer i dagens program. Jag har mött mångmiljonären, Robinson-vinnaren och den tidigare riksdagsledamoten Jan Emanuel Johansson. Och detta ombord på hans svindyra lyxjakt som ligger på Djurgården i Stockholm. Det finns en hel del bitar i marxismen som jag inte, vad ska man säga, lutar mig emot. Friidrottsförbundet avslöjar nomineringarna inför Friidrottsgalan. Friidrottsexperten Lennart Julin och en av de nominerade idrottarna kommer till vår studio. Pluggar inte. Jag driver nattklubb. Och ikväll är det äntligen säsongspremiär av Vår tid är nu i Sveriges Television. Skådespelarna Julia Heveus och Oskar Laring kommer till studion och berättar om inspelningarna. Men vi ska börja med beskedet som kom i helgen att IS-ledaren dödats i en amerikansk räd i nordvästra Syrien. Vi har nu med oss Expressens utrikeskorrespondent Kassem Hammadi. Välkommen till sändningen. Kassem, först, du har under dagen varit i kontakt med flera vittnen i den by där al-Baghdadi gömde sig den senaste tiden. Vad säger de till dig idag? Ja, det stämmer bra. Det är flera vittnen berättar nu amerikanska specialstyrkor ligger bakom. Alltså. Det var ju natten till igår kväll, sent igår kväll, 11:55 före midnatt. Flera amerikanska helikoptrar försökte landa utanför byn Barisha. De ligger alltså 5 kilometer från den turkiska gränsen. Och försökte alltså sätta ner specialtrupper för att storma det gömstället där al-Baghdadi hade gömt sig sina tiden. De berättar att strid utbröt och sköts helikoptern av byborna. Byborna visste inte exakt alltså vilka som var de här helikopterna, alltså vilka tillhörde de här helikopterna till. De trodde att det var ryska armén som försökte alltså attackera mål i byn. Eftersom byn ligger under den väpnade syriska oppositionsgruppen Annusra fronten. Och då trodde de att det var ryssar som försökte alltså attackera ett mål där i byn. Och då besköts helikopterna med automatvapen av byborna. Och operationen varade mellan 5:00 och 12:00 före midnatt fram till 3:24 på morgonen. Det är cirka alltså 3 timmar och 40 minuter. Och under tiden så utbröt strid och al-Baghdadis livvakter försökte skydda honom. Men stället bombades träffades med minst 4 missiler. Byborna trodde eller uppfattade det som att det var missiler som avfyrades långt ifrån alltså gränsområdet. De tror att det avfyrades från krigsskepp ute i havet mot det här stället. Och amerikanska trupper lämnade bakom sig alltså ett pulveriserat hus och 7 döda personer som begravdes idag i byn Barisha. 3 kvinnor, 3 män och 1 barn. Man undrar ju, Kassem, hur kommer det sig att han gömde sig i den här byn som alltså kontrolleras av IS värsta rivaler, Al-Nusra-fronten? Helt korrekt. Alltså, det var ju oväntat att al-Baghdadi skulle befinna sig där. Vi vet när jag bevakade IS sista fäste Baghouz i nordöstra Syrien på andra sidan alltså, Idlib-provinsen och nära gränsen med Turkiet. Så fick vi veta på plats att IS under vapen eldupphör kurdiska styrkor att om vi går med på vapenvila, om ni öppnar en säker korridor för oss. Och då ska al-Baghdadi ha kunnat smita undan eller ta sig genom den här säkra korridoren ut i gränsen med Turkiet. Då trodde alltså alla att vi visste att han hade gömt sig alltså vid gränsområdet mellan Turkiet, Syrien och Irak, men aldrig
i det här området. Vi vet att Nostra Fronten som kontrolleras byn, precis som du nämnde, alltså, är IS värsta fiende alltså, i regionen. Måste påpeka där att Nostra Fronten är en utbrytargrupp från IS. De lämnade IS 2014 och bildade egen grupp, alltså Al-Qaida i Syrien. Och han har gömt sig alltså i byn, och det gör alltså de vittnen som jag har pratat med, även byborna, väldigt, väldigt överraskade, chockade, förvånade över att IS-ledaren alltså hade gömt sig där i flera månader i ett hus som en bonde som köper och säljer boskap hade köpt det huset för 6 månader sedan. Och det säger alltså Expressens utrikeskorrespondent Kassem Hamadiers. Stort tack för att du var med i sändningen idag. Idag kom också beskedet från Bryssel om att EUs ledare går med på en förlängd tidsfrist för Brexit. Nu är det den 31 januari nästa år som gäller. Jag pratade för en stund sedan med statsvetaren Anna Michalski om detta. Ja, det var väntat. Frankrike höll ut i det längsta, men man tror att det är mer för inrikespolitiska skäl. Det var ganska klart och tydligt att EU skulle ge med sig och ge Storbritannien en förlängning än en gång. Och man har då gett en slags flexitension, som man kallar det. Alltså, förlängningen gäller fram till den 1 januari, men skulle Storbritannien vilja gå ur EU då med en omröstning om Brexit-avtal, så lämnar man EU tidigare. Hur kommer då Boris Johnson och det brittiska parlamentet att agera nu, tror du? Ja, alltså nu så föreligger det ett förslag på att man ska utlysa nyval. Regeringens förslag ligger på nyval den 12 december. Och då behöver man 2/3 majoritet för det förslaget för att det ska gå igenom. Och för tillfället så tycks det som de konservativa Tory kommer att rösta för. Labour kommer att avstå och rösta. Och när det gäller Liberaldemokraterna och det skotska partiet så är det lite oklart. Man har till exempel skrivit idag att de vill lägga fram ett eget lagförslag. Då skulle det bara behövas en enkel majoritet för att få ett nyval till stånd. Och då skulle det vara den 9 december. Regeringens förslag ligger på den 12 december. Så det ser ut som vi går mot ett nyval. Men det är inte helt säkert, utan vi får vänta och se vad som händer ikväll. Anna Michalski, du är expert på EU-politik och på Brexit i synnerhet. Hur skulle du sammanfatta hela den här cirkusen som varit de senaste åren kring Brexit? Jag tror att när då för 3,5 år sedan ungefär, när man röstade för Brexit i folkomröstningen, så kunde man inte tänka sig att det skulle ta så många turer och vara så svårt att lämna EU. Men det vi ser idag då, det är att en Tory-regering då som av stöd av en majoritet i sina väljare vill lämna EU, har väldigt svårt att få det igenom parlamentet. Parlamentet då bromsar på alla möjliga olika sätt. Men att det skulle vara så svårt så att säga att få det igenom i Storbritannien hade man nog inte tänkt sig. Man hade säkert tänkt sig att det skulle vara svårare att förhandla med EU. Så det här tror jag har verkligen så att säga splittrat den brittiska opinionen. Och folk fått så att säga skillnaden mellan Brexit och de som vill stanna kvar i EU är allt större. Och nu ska vi till Köpenhamn, för där fortsätter rättegången imorgon mot den misstänkta svindlerskan Britta Nielsen. Hon misstänks ha lurat den danska staten på 170 miljoner kronor. Jag pratade med Kvällspostens reporter Jakob Kjeldén för en stund sedan. Kan inte vara säkra överhuvudtaget. Det verkar inte vara någon som vet hur det är med Britta Nielsen för tillfället. Hennes försvarsadvokat hade inte fått besök henne på sjukhuset ens en gång nu under helgen. Så ingen som vet. De senaste rapporterna från Köpenhamn i alla fall. Vad kan du berätta då, Jakob, om misstankarna som riktas mot henne?
Ja, alltså hon är ju misstänkt för att ha svindlat undan 170 miljoner kronor från den danska staten. Hon arbetade på Socialstyrelsen som någon sorts avdelningschef och kunde på något märkligt sätt, det är faktiskt det, är det som ska redas ut här under rättegången, föra över pengar i små summor till olika konton utan att det upptäcktes. Det var hon själv som gjorde kontrollerna av den här avdelningens överföringar. Det var först när hon drabbades av en hjärnskakning och blev sjukskriven under några veckor som en kollega till henne fick ta över hennes arbete och då upptäckte att det saknades 65 000 kronor. Och det var det som fällde henne. En helt osannolik historia egentligen. Vad säger hon själv om anklagelserna som riktas mot henne? Ja, innan den här kollapsen då i torsdags så hann hon erkänna delvis. Men hon erkänner att hon har begått brott, men hon vill inte erkänna att det har pågått under så lång tid och att det har varit de här summorna som då åklagarsidan hävdar att det är. Vi återvänder nu hem till Sverige och vi ska prata om Alvesta i Småland. För idag publicerar Expressen ett stort reportage om de tre hyreshusen som ska rivas för att man vill slippa dåligt rykte. Varmt välkommen hit säger jag nu till min kollega Johanna Karlsson. Johanna, jag berättar, vad är det egentligen som händer i Alvesta? Ja, det är en väldigt intressant kommun där man har erkänt att man har stort problem med segregation. Det har tidigare funnits en lång diskussion om att man ska inte prata om det här för det kan svärta ner Alvestas varumärke. Men nu så har man en lite öppnare ton kring det här. Och då är det framförallt ett område där Migrationsverket har haft genomgångsboende, alltså att människor inte bott där så länge, som har varit ganska problemtyngt. Det har blivit lite bättre nu, men då har kommunen bestämt sig för att de tre punkthusen, de tre husen man ser direkt, de som är närmast vägen och som är mest förknippade med det här området, de ska man riva. Trots att man har en stor bostadsbrist i Alvesta så gör man det här, man kallar det för en läkning, att området behöver läka från allt det dåliga som har varit. Det är väldigt omdebatterat om man ska göra det eller inte, framför allt för att det bor fortfarande familjer där. Vi var hemma hos en sexbarnsfamilj. Vad säger de till dig? De säger att de har ingenstans att ta vägen. Och dessutom så har de rotat sig väldigt mycket i skolan i Alvesta som tidigare haft väldigt mycket problem men nu har jobbat just med barn i segregerade områden. Så de vill absolut inte lämna sin skola där i Alvesta. Du, för en månad sedan ungefär, då besökte socialförsäkringsminister Ardalan Shekarabi den här kommunen. Och efter det besöket så skrev han en ganska ovanlig text för att komma från en minister på sin Facebook-sida. Berätta. Ja, men du vet säkert att när man försöker intervjua regeringsföreträdare så vill de inte säga någonting. Om de har råkat säga problem så ringer de och vill ändra det till utmaning i efterhand. Men Ardalan, han pratade väldigt mycket klarspråk när han hade besökt Grönkullaskolan i Alvesta. Han skrev ett manifest med vad behöver göras. Vi behöver minskad invandring, sa han. Vi behöver förbjuda religiösa skolor och vinst i skolorna. Och det som fick honom komma fram till det här var att se hur mycket den här skolan har behövt arbeta med. Han kallade det för att vi har haft en integrationsskuld som byggts upp under decennier och lärarna i Alvesta, de amorterar på den här skulden. Han använder väldigt stora ord, säger att det är ett hot mot hela det Sverige som vi känner om man inte tar hand om det här. Och då så tänkte jag att vi behöver ju åka till Alvesta och se vad var det som fick Ardalan att uttrycka sig så drastiskt. Mm. Och vad, du sa att problemen har visserligen minskat, men upplever du när du är på plats där att det fortfarande finns stora problem i det här området? Jag tycker att det är en skillnad. Jag var där för 2 år sedan och skrivit om en dramatisk historia med en elev som först kidnappade en taxichaufför, sen kidnappade prostituerade, låste in dem i soprum och jag träffade barndomsvänner till honom där i Alvesta och de hade väldigt hårda bilder att berätta och höll fortfarande på med
det var liksom en öppen droghandel när jag var där då. Så är det inte idag, utan det är, många av ungdomarna har försvunnit. Det är ganska få personer kvar, mest barnfamiljer. Däremot det som har berättats om är att det finns istället en ganska konservativ anda där. Det finns väldigt mycket religiösa människor. Man har velat bygga en jättestor moské. En grupp som kallar sig för Allians för Kaukasus har velat bygga den som sedan stoppades. Och jag tror att kommunen känner att det kommer att växa fram någon typ av utanförskap även om just den här kriminaliteten bland ungdomar har lagt sig om de inte gör den här rivningen. Vi kan väl göra så att vi lyssnar på vad kommunalrådet i Alvesta säger. Så här låter det. Det här är ju, ingår ju i en strategi för att försöka åtgärda en del av de här sakerna. Och det är klart att nu har det getts ett tillfälle där vi har tomma lägenheter egentligen. Vi hade ju kunnat hyra ut dem, men vi tror att vi behöver göra en rätt kraftig förändring i det här området. Jag brukar säga att, och det är kanske lite fel uttryckt, men läka detta området utifrån det som har varit tidigare. Vi har försökt med massa olika saker. Vi har bytt namn, vi har försökt med utemiljöer och så vidare. Nu går vi vidare med att göra en relativt radikal förändring av området för att tillskapa både öka tryggheten och egentligen en annan utformning på området. Öppna upp det. Ja, kommunalrådet Jens Christian där i Alvesta. Vi har försökt byta namn på området, säger han. Mm. Det är ju oerhört drastiskt naturligtvis att bestämma sig för att riva de här. Han medger här att han hade kunnat hyra ut lägenheterna istället. Precis. Vad tänker du om politikernas agerande i Alvesta nu? Jag tycker att det är väldigt intressant att följa. För mig så är det några personer som pratar klarspråk på båda sidorna. Och här så ser vi att han har gått emot sin egen kommunledning med det här beslutet. Och det var väldigt jämnt när de röstade. De satt till de behövde stänga kommunfullmäktige. Och det var helt oavgjort så ordförande fick lägga en röst på slutet. Och jag tycker båda sidorna har väldigt väl argumenterande argument. Det finns då ingen liksom försöker hymla med att ja, man hade kunnat hyra ut dem. Vi har bostadsbrist, vi hade kunnat renovera och de här familjerna som bor kvar, de har ingenstans att ta vägen. Men de tycker ändå att i segregationens namn så är det bättre med en ny start i området. Och det här tror jag är en avvägning som vi kommer att se i fler kommuner. Att man kommer göra den här typen av lite mer drastiska åtgärder i segregerade utanförskapsområden. Läs Johanna Karlssons reportage på Expressen.se idag. Stort tack för att du kom hit. Nu har det blivit dags för dagens intervju här i direkt med Niklas Svensson. Jag har mött den tidigare riksdagsledamoten Robinson-vinnaren och entreprenören Jan Emanuel Johansson. Jan Emanuel Johansson, en gång i tiden riksdagsledamot för Socialdemokraterna, vinnare av dokusåpan Expedition Robinson. Idag entreprenör, företagare, mångmiljonär. Nu sitter vi på din lyxjakt i navigationshamnen på Djurgården i Stockholm. 62 fot är den här båten. Du letar efter något större. Ja, jag tyckte att jag behövde en större båt helt enkelt. Berätta, vad tänker du? 62 fot, räcker inte det här? Allting får ju stå i proportion till det annat. Och en väldigt kort anekdot om varför så var det... Jag var och tittade på en större båt. Och då säger en vän till mig så här, ja men gud vad roligt. Och sen så kommer han på middag hem till mig och säger så här, vet du vad? Jag köpte den här båten, ja. Så nu har han en mycket större båt än mig. Och jag är inte större människa än att jag klarar inte av det. Så jag måste ha en större båt än vad han har. Så var det sagt. Du, Jan Emanuel Johansson, du har sagt att du har en marxistisk samhällssyn i grunden. Vad betyder det? Det är ganska enkelt. Att utifrån när du ser på ett samhälle så kan man ju se det och tolka det på olika sätt. Den marxistiska grunden när man analyserar ett samhälle utifrån klass, alltså vilken klass du tillhör och som du kommer ifrån, som du härstammar ifrån. Det finns extremt naiva personer som tror att det inte påverkar, alltså som bortser ifrån klass när du ska analysera ett samhälle. Det de har gemensamt är att de alltid har haft fel. Så du är marxist? Jag skulle inte säga att jag är marxist utifrån ett klassiskt sätt att se att vara marxist. För det finns en hel del bitar i marxismen som jag inte
vad ska man säga, lutar mig emot. Men däremot grunden av marxismen, det vill säga synen på tolkningen av samhället utifrån klass, så kan man nog kalla mig för marxist. Det har gått 9 år sedan du sålde ditt välfärdsföretag Svensk Samhällsutveckling. Du gjorde en vinst på närmare 250 miljarder kronor. Vad sa dina partikamrater om det? Någonting som är lite tråkigt bland sossar, höll jag på att säga generellt, och nu får man ju generalisera det igen i efterhand, är att de har väl lite svårt för att glädjas åt andras framgång. Så det var inte alla som applåderade. Däremot så var det några som var framme och var glada och höll jag på att säga, Anders Borg var fram och tackade, men så kom jag på att han är ju inte partisoss, även om han är rätt mycket sosse. Du har sagt att du gillar att provocera, och det är ju alldeles uppenbart att du gör det. Men varför? Provokationen är en av de viktigaste ingredienserna om du ska nå fram till människor, om du ska beröra någon överhuvudtaget. Om du tar ett konstverk, hänger upp på en vägg och säger man, där är en gubbe, punkt. Ja, det var ingenting. Ta ett konstverk, exemplifiera. Ta den här, kommer jag inte ihåg vad kvinnan hette, men som gjorde en utställning om Jesus, där Jesus var homosexuell. Kan man tycka så, ja. Men det gav ju ett enormt eko. Det var som, men vadå? Jesus var inte böger. Varför det? Det var jättehemskt. Det var, varför det? Men det kanske han var. Liksom. Men det var en provokation. Och plötsligt så blev det en ganska, så här, ganska platt utställning. Blev så här, wow. Gav hur mycket som helst. Ska du nå fram och ha någonting att säga? Om du inte vågar provocera. Ja, då kommer du heller inte varken nå fram. Och så troligtvis har du ingenting att säga. För någon vecka sedan då var du ute och åkte bil med den moderata riksdagsledamoten Hanif Bali. Vad tycker du om honom? Jag tycker att det är en klok man. Han är bra. Jag tycker att väldigt många människor väljer, likt de gör hos väldigt många tänkare, att misstolka, att hela tiden försöka missförstå. Jag brukar säga, eller det här kommer, ska inte jag säga, jag ska ta till mig det här, men jag tror att det är en tysk tänkare från början som sa att idioten tittar på fingret på den kloke mannen som pekar. Det betyder ju att om du pekar på någonting, ett problem i samhället, kolla där! Så då tittar idioten på han som pekar och tänker, men varför har du en sån dyr klocka på dig för? Man bara, men kan du kanske ta och skita i klockan och se till vad jag försöker uppmärksamma? Och där har man gett sig på Hanif för att han inte har en god ton. På vilket sätt han informerar om, här har vi ett problem. Och det tycker jag väl är, ja, man kan ju tycka då att problemet är att han har inte en tillräckligt god ton, eller så vågar man se till vilka problem han uppmärksammar och pekar på. Och det tycker jag att han ska all cred för, att han pekar åt det hållet. Vad tycker du om den moderata partiledningens behandling av honom? Ja, får man säga fega krakar, det får man göra, va? Ja, men så är det ju. Precis på samma sätt som Vänsterpartiets ledning är en hoper av fega krakar. Inte ett sägande inkompetenta. Varför då? Titta, men de har haft några få riktigt bra riksdagsledamöter. Några som de borde höja till skyarna. Du vet precis vem jag pratar om. Amine förstås. Och då väljer man så här, nej, men henne kastar vi ut. För hon gjorde just det. Hon pekade på någonting som var på riktigt. Hon var liksom revolutionär på riktigt. Hon stod upp för de svaga på riktigt. Hon hade en historia som var på riktigt. Vad blir de då? Tokrädda och avundsjuka. Och så kommer Hanif, gör exakt samma sak. Han råkar också vara en person som är på riktigt. Kommer ifrån riktiga omständigheter, har varit med om saker. Och han pekar, kolla där. Så där borde det inte vara. Alla bara, kolla fingret, kolla på han. Han säger det på fel sätt. Tysta honom. Fega och rädda. Det krakar. Amineh Kakabaveh, ska vi säga då, riksdagsledamot för Vänsterpartiet tidigare, nu politisk vilde. Du var, som sagt, en gång i tiden riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Du valdes in 2002, då fick ditt parti 39,9% i valet. Nu i den senaste mätningen från Demoskop får Socialdemokraterna 24%. Vad gör Stefan Löfven för fel? Jag tror att man borde vända på frågan och så skulle man fråga sig så här, vad gör Stefan Löfven för rätt? Det skulle ta en väldigt tid att försöka vända på det och säga så här, vilka fel har han gjort? Med tanke på att Kahn har gjort konstant fel från att det var val. Om vi börjar med att säga så här, vi gör en enkel analys ifrån den vanliga medborgarens perspektiv. Om jag säger till dig så här, vet du vad Niklas? Jag lovar dig.
att om du röstar på mig så ska du få så här. Det här är den politik jag ska föra. Och säger jag så här. Jag ska bara dricka kaffe ur blåa koppar. Och så blir det val. Och sen så bara, Niklas, glöm det. Du får bara röda koppar. Eller du får ingen kopp alls förresten. Blir du glad eller tycker du att vi kan jävla luffa det? Det är klart att om man lovar en sak och gör någonting helt annat, det blir inte direkt konstigt att människor blir besvikna på en. Jag skulle säga att de här siffrorna som du nu ser ändå bär en hel del luft med tanke på att socialdemokratin förtjänt utifrån historiens vindslag, vad vi har gjort och byggt det här landet, så har vi det man slarvigt kallar för hästväljare. Det vill säga människor som röstar på socialdemokratin, om det så vore en häst som partiledare. Men det är människor som tittar på historien och fortfarande är tacksamma för att vi byggde folkhemmet. Det är sista gångs väljarna. De försvinner. De som nu kommer döma oss, det är de som kommer döma oss efter den nya historien, vad vi faktiskt har tillfört och gjort, vad vi har gjort för Sverige de senaste 15-20 åren. Den, om man nu ska se ett kort perspektiv, låt oss säga 10 år, så tror jag historiens dom kommer bli hård. Är du socialdemokrat idag? Jag skulle säga att jag är verkligen socialdemokrat. Jag tror att det är många, många socialdemokrater där ute. Men partiet däremot har på punkt efter punkt slutat vara socialdemokrater. Så du är inte medlem? Nej, jag är inte medlem i partiet så som partist. Men däremot så finns jag där som socialdemokrat och väntar på att galenskapen någonstans ska ta slut. Du, 2002 när du tog plats i riksdagen, då fick Sverigedemokraterna 1,4% i mätningarna. Nu ligger de stadigt över 20%. Vilken är din förklaring? Det nästan ironiska med den här procentsatsen, det är väl att det nästan exakt är den skillnad som nu är mellan Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna. Jag tror att det är 1,5% som skiljer. Hur många människor är det? 800? Ja, inte speciellt många i alla fall. Det som man gör fel, eller anledningen till varför Sverigedemokraterna har växt så som de har gjort, det är att om man har ett problem, man ser, alla ser det. Alltså, det finns ingen som egentligen så här, inte ser att integrationen har fallerat, inte på ett ställe, utan på väldigt många ställen. Det är väldigt få som inte liksom i sin vardag upplever att det här blev inte så bra. Liksom. Bara för att man blundar inför ett problem, ända in i kaklet och förnekar problemet. Och säger så här, nej men om jag står och slår dig i ansiktet, bam, bam, och du bara nej, det är ingen som slår mig, det är ingen som slår mig. Men alla bara, men vi ser ju att du får stryk hela dagarna gubben, kom igen. Det blir inget bra. Sverigedemokraterna har på ett väldigt tidigt stadie sagt saker. Alltså, ser ni det här? Alla bara, rasist! Okej, okay. Men ser ni det här då? Kommer aldrig hända, du är bara en rasist. Och så råkar det bli så att det som de sa, det föll också in. Och om det kan man ju säga så här, men sitter du och påstår att Sverigedemokraterna är bra eller att de har rätt? Jag säger inte att de är bra. Jag säger att däremot så har de kunnat peka på en hel del problem och förutspått vad de ska leda till. Och sen är det väl inte så märkligt om ena partiet, eller alla andra partier, står och tokblundar. På sätt och vis till och med ljuger. När ett parti, oavsett, nu kan, om man bortser ifrån, men de tittar på deras historia och tittar vad de gjort förut. Ja, det kan man göra. Man kan ägna sig åt att bara titta på historien. Och man kan också titta på nuet. De har gjort någonting. De har skapat lite av en folkrörelse. Det som socialdemokratin har varit. De har ju stulit friskt. Det har de gjort. De har snott fråga efter fråga från socialdemokraterna. Klassiska sossefrågor. I samma utsträckning som socialdemokratin har sprungit ifrån sina kärntrupper. Och på sätt och vis övergett arbetarklassen. Drivit upp frågor, så här, gått ifrån att vara det här klassiskt socialdemokratiska till en så här liberalkletigt så här, tyck synd om minoritetsgrejen före det klassiska sättet att vara och agera socialdemokrat. Vi är inte ett parti som tycker synd om och ger allmosor. Vi är ett parti som hjälper människor upp ur träsken, som ser till att de får arbete och skapar ett jämlikt samhälle. Det är socialdemokrati. Och det har vi så här, vi glömde liksom. Jan Emanuel Johansson, du har vid flera tillfällen haft Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson ombord på den båten där vi sitter nu. Han har varit här på fest bland annat under politikerveckan i Almedalen. Stefan Löfven och Socialdemokraterna, de vill inte sitta ner och prata med
Sverigedemokraterna överhuvudtaget. Vad tänker du om det? Ja, återigen om du ska se, liksom, historien visar ju på hur saker och ting går. Och nu har man då försökt att säga, men vi ska låtsas som att först att inte problemen finns. Och sen ska vi inte låtsas som att de som är det största politiska hotet mot socialdemokratin kanske i urminnes tider. De ska inte heller, de finns inte heller. Det är, de struntar vi. Att om de kommer med ett förslag så struntar vi om det är bra eller dåligt. Vi tänker bara negligera. Parallellt så försöker man slåss om begreppet vuxen, att vara den vuxna i rummet. Och där är liksom den posten är ju hela tiden ledig för att liksom de traditionella partierna gör bort sig gång efter annan. Så kontentan, nej men det är klart att det är en fullständig galenskap att tro att man ska kunna låtsas om att den här stora delen av Sveriges befolkning som är så missnöjda, jag skulle säga i grunden sossar, som har övergett partiet, att vi ska, då ska vi säga, nej, vi slår undan, vi säger de är rasister, kanske till och med nassar allihopa de där. Alltså, den argumentationen, jag tror att den funkar så där faktiskt. När träffade du någon från din partiledning senast? För du kallar dig fortfarande socialdemokrat, som du säger. Ja, jag sprang ju på en hel del. Jag känner ju väldigt många av våra nuvarande ministrar och människor som... Vill de ha kontakt med dig? Ja, en del är väldigt kontaktsökande om man pratar och fikar och sådär. Jag tror inte att de hade varit lika sugna och kanske sitta här tillsammans med oss och säga tjena, tjena, det är vi som är sossarna. Men jag tror att det har ju blivit bättre med åren. Jag tror att jag var än mer, vad ska man säga, persona non grata i partiet för ett par år sedan. Nu har man ändå så här, jag har ju varit jobbig hela tiden. Sagt samma saker hela tiden. Och då man säger, nej det går inte, det går inte. Och sen så märker man att, jaha, helt plötsligt så börjar vi ju närma oss. Många av de sakerna som jag har stått och tryckt på, de debattartiklar jag har skrivit under åren, helt plötsligt så kommer ju sossarna krypande lite och vill börja närma oss varandra. Jag vill bara säga att, men vad var det jag sa? Och det kommer jag också säga. Ett stenkast härifrån står en blå Lamborghini, en relativt nyinköpt sådan. En sosseblå Lamborghini, säger du i sociala medier. Vad menar du med det? Precis så som jag tycker också att det är. Ja, det är återigen, det här med provokationen är viktig. Att vi är ju traditionellt, man pratar om socialdemokratin som det rött, alltså socialismens röda färg. Tittar man då på hur mycket finns det då kvar av socialismens röda färg, så kommer vi fram till att det vi gör är att vi administrerar den kanske mest borgerliga politik som vi har haft, alltså lugnt på 2000-talet. Alltså många av de här förslagen, liksom sa ju Anders Borg, så här, nej, det där, så kan vi inte göra. Fredrik Reinfeldt bara, nej, så där kan vi inte hålla på, det är alldeles för mycket höger. Och så kommer Stefan Löfven och administrerar Annie Lööfs politik. Ja, då är man just blå. Det vill säga, jag har en sosseblå Lambo. Var det fel att ta bort värnskatten? Så alla former, alltså det felet är, om man nu ska se så här, vad slår det ut? Vad gör värnskatten? Ja, det är en sak. Felet man gör, du ska inte säga en sak och säga först så här, värnskatten är jätteviktig, det är så här, det ligger i partiets DNA och kämpa på det här sättet och sen bara, nej, jag skojar bara, vi gör allt för makten. Det finns många olika skatter som man skulle rent fördelningstekniskt kunna se över för att det ska liksom finnas mera pengar över till de som verkligen behöver. Utan för mig, det är, ja visst, sänkt den här skatten är jättebra för mig som individ. Men jag tror att rent fördelningstekniskt så var det inte så jävla snyggt. Jan Emanuel Johansson, du är delaktig idag i ett 30-tal olika företag. Finns det på kartan att du på något sätt skulle kunna tänka dig att återvända till politiken? Göran Persson sa en gång vid en intervju att jag är ett politiskt djur. Och tänkte så, vad är djur liksom? Men återigen till det här med DNA. Alltså har du en gång, om du är en person som vill förändra. Om du är en person som ser, där är det en orättvisa, så där ska det inte vara. Där borde vi göra någonting åt. Då är du också ett politiskt djur. Jag kommer alltid vara politisk. Jag kommer alltid engagera mig. Och jag, när man ser nu vad politiken är på väg. Det är en stor förändring. Alltså det kommer ju krävas en helt ny, det man kanske slarvigt kallar en populistisk vänster. Den kommer explodera. Alltså ser man åt vilket håll allting går, så det kommer ju till en, någonting måste förändras. Jag vill gärna vara en del av det. Sen hur jag är en del av det är en annan femma. Inte riksdagen igen va? Riksdagen känns relativt avlägsen med tanke på att det lilla man faktiskt kan göra där. Men att vara delaktig i en förändring, det vill jag vara.
i en vänsterförändring? Absolut, i någon form av det man slarvigt kallar den populistiska vänstern. Det som faktiskt kan slå undan fötterna för den lite farliga högern. Och det kan man vara trots att man har hundratals miljoner på banken. Det går alldeles utmärkt att vara hur många hundra miljoner man har på banken faktiskt. Tack för det, Jan Emanuel Johansson. Tack själv. Ja, välkomna tillbaka till Direkt med Niklas Svensson som nu har tagit sig ut på redaktionsgolvet till kriminalredaktionen på Expressen där Kim Malmgren, kriminalreporter, sitter. Hej. Hallå. Du, för bara några timmar sen kom domen mot en mördare. Berätta. Ja, det är ett fall som jag tror att många kanske kommer ihåg, för det var väldigt omskrivet när det skedde i februari. Då inleddes det som en försvunnen person, en kvinna som heter Velmira från Avesta som var borta. Och det var väldigt stora insatser för att hitta henne. Det visade sig att hon redan då var död, det vet vi idag. Och att det var hennes make Bogdan Fedorenko som var den som hade mördat henne. Han greps efter 2 dagar. Då hade han tagit sig hela vägen till Slovenien i bil. Så han greps där. Medan dessförinnan så hade han då strypt sin hustru i parets gemensamma bostad. Kört flera mil och gömt undan henne i ett skogsområde i Gävletrakten. Och idag kom alltså domen. Vad blev det för straff? Han döms till 18 års fängelse. Det längsta tidsbestämda straffet man kan dömas till i Sverige. Varför inte livstid? Ja, det är en bra fråga. Det är en avvägning som tingsrätten får göra. Livstid ska ju vara förbehållet de allra värsta brotten. I det här fallet så har de sammanställt alla omständigheter. De skriver att det är anmärkningsvärd hänsynslöshet som det här fallet kantas av. Och om vanligt mord så att säga i 14 års fängelse så plussar de på 4 år här på grund av då de brutala omständigheter som finns. Men de dömer inte hela vägen upp till livstid. Kan vi vänta oss att man kommer att överklaga den här domen? Ja, vi har inte hunnit ta det snacket med försvarsadvokat framförallt än så länge. Som väl är den, han nekar ju till brott här. Han medger att han har bragt henne om livet men säger att han har gjort det i nödvärn för att hon har attackerat honom med någon brödkavel och saker har spårat ur bortom hans egen kontroll. Då. Så vi får väl helt enkelt se. Klart är ju att han helst hade gått fri här sett till vad han yrkade på, men han döms till 18 års fängelse. Stort tack för det, Kim Malmgren. Följ rapporteringen om detta på Expressen.se. Hej Expressen, hur fan är läget? Vad svär det här? Det är ganska lätt att göra en video som får mycket visningar. Vad vill jag ha för liv på internet? Det är sjukt att man har sålt en bok som är så här en bestseller. 15 till 20 000 för en Instagram. Mest har jag fått är 400 000. Från 35 000 kronor uppåt. Varför ska jag stressa mig för saker jag inte kan kontrollera? Jag mår skit faktiskt. Ska jag alltså stoppa in där i munnen? Det här var vidrigt. Det här går inte. Ja, ni tittar på Direkt med Niklas Svensson som sänds från Studio 4 på Kungsholmen i Stockholm. Vi ska alldeles strax prata sociala medier, men jag ska bara berätta för er att alldeles nyss skickade Skånemejerier ut ett pressmeddelande. I detta säger man att man återkallar sin standardmjölk. Det handlar om deras enlites standardmjölk 3% med bäst föredatum 31 oktober. Man skriver i det här pressmeddelandet att man bör kontakta sjukvården om man känner obehag. Mer om detta på Expressen.se, men nu ska vi tala sociala medier. Och därför säger jag varmt välkommen hit till studion till Adam Wollgren, redaktör med särskild koll på sociala medier på Expressen. Ja, tack så jättemycket. Du, ja Adam, vad pratas det om i sociala medier idag? Gustav heter jag. Förlåt Gustav. Det är ingen fara. Jag tänkte vi skulle börja titta på en Instagram-bild som har väckt väldigt mycket uppmärksamhet. Och det är ju bloggaren Kinsa som har lagt upp en så här härlig, solig bild från sin semester. Men tittar man lite närmre på den så förstår man lite grann varför folk har blivit arga. Det är nämligen ett sponsrat samarbete med Visit Dubai som har ju kopplingar till Förenta Arabemiraten. Och
De skriver under det här inlägget, Amnesty Norge har de gått in och kommenterat att det här är en regim som gör allt för att dölja allvarliga kränkningar mot mänskliga rättigheter. Så att många ställer sig ganska frågande, liksom, hur tänker de här bloggarna och influencerna när de gör betalda samarbeten med sådana här länder? Och de har ju även listat varför de tycker att det är fel att Kinsa är på plats. Och Amnesty då skriver, jag ska inte försöka mig på att prata norska, men de skriver att man kan få 10 års fängelse för att vara homosexuell i landet, och anmäler du en våldtäkt så kan du själv bli fängslad för det bland annat. Och också att landet har gjort allvarliga krigsförbrytelser i Yemen. Så att det här är någonting som många pratat om, och man ställer sig ganska frågande till rimligheten då. Det är väl ganska vanligt att våra influencers har den här typen av samarbete. Det är mycket pengar i den branschen, va? Det är det ju helt klart. Mm. Och en annan som har åkt på den här resan också är Alexandra Bring, som är en influencer. Och även hon har fått liknande kritik från Amnesty i Norge. De skriver, du kanske kan belysa den mörka sidan av Dubai också. Mm. För det ska ju vara så himla soligt och glittrigt liksom. Men det finns en dold sida, tycker jag, ens Norge här i alla fall. Vi lämnar Kenza där och ska tala om ett företag med väldigt mycket pengar. McDonald's. Eller hur? Det är ganska intressant. Jag vet inte om du själv varit med om det, men jag kan säga att jag har det. Att man går in och är lite sugen på en McFlurry eller en milkshake eller vad det nu kan vara. Och så säger de så här, glassmaskinen är trasig. Det har hänt mer än en gång. Det har det. Mm. Och då är det en tidigare McDonald's-anställd här, Will Doyle, som har avslöjat att den är inte trasig. Va? Säger så. Det är en bluff. Det är en bluff, ja. Han skriver, varför gör man så? Ja, han skriver att det tar så otroligt lång tid, så många timmar att liksom rengöra den här maskinen. Och därför brukar vi bara säga att den är trasig för att slippa förklara för kunderna vad som är fel egentligen. Och jag ringde McDonald's och frågade lite hur det såg ut egentligen, och fick tag i Axel Tesch som är tillförordnad presschef just nu. Och han sa att det är ingenting som förekommer systematiskt. Men han medgav att det tog lite tid att rengöra, eller? Ja, det tar din pasteuriseringsprocess som tar 2 timmar. Så att, uppenbarligen finns det saker som kan fördröja de här glassmaskinerna. Men han var lite så, visste inte riktigt vad direktiven kring anställda är. Eller han visste att man ska inte göra så. Men det är många i sociala medier som också känner igen sig i det här. Så att det har ju snackats om en hel del. Från ett av världens största företag till en av världens största artister nu då? Helt klart. Justin Bieber, är det någon du har på dina Spotify-listor eller? Han finns nog på någon av dem, ja. På någon av dem, ja. Och han har gått ut och chockat Instagram. Han skriver, om den här bilden får 20 miljoner likes så kommer jag släppa ett nytt album innan jul. Mm-hmm. Hittills har han inte nått hela vägen. Det har gått 13 timmar eller något sånt sedan den här posten kom upp. Och 6 miljoner likes han har varit. Vill man slippa det där julalbumet så ska man alltså inte gå in och likea bilden. Jag kan säga att jag personligen klickade på like. Ja, det är klart du gjorde. Hans senaste album Purpose kom ju 2015. Mm. Och det har gått lite för länge sedan. Du hörde en platta från Bieber. Kommer han att klara det här? 20 miljoner. Hur många följare har han? Har han 120 miljoner tror jag. Men han fixar det. Han brukar inte ens få 1 miljon likes på sina bilder. Så att, det är frågan. Stort tack för denna rapport om våra sociala medier och varmt välkommen tillbaka. Alldeles strax ska vi till USA. Vår reporter Thomas Kvarnkullen har där träffat skådespelerskan Jane Fonda innan hon greps av polis. Det är mycket luftbombningar, mycket artilleri. Mina pengar är Expressen TV:s privatekonomiska magasin med mig, Jenny Pjå. Jag är bestämd och sätter ner foten och säger, hör du, det här duger inte. Du måste göra bättre ifrån dig. Man kommer ha större möjligheter att faktiskt ställa fondförvaltarna mot väggen. I programmet så får du verktygen för att fatta kloka beslut för din plånbok.
Du möter experter som ger sina bästa tips och råd. Och det är väldigt lätt faktiskt när man sitter där och man tänker lite till och lite till. Se dina pengar varannan torsdag klockan 7:15 på Expressen TV eller när du vill på expressen.se. I fredags greps skådespelerskan Jane Fonda för tredje gången i samband med en klimataktion. Och detta i den amerikanska huvudstaden Washington DC. Expressens reporter Thomas Kvarnkullen var på plats och han fick en intervju med Jane Fonda innan hon greps. I am inspired by Greta, since you're from Sweden. Greta Thunberg. She really woke me up. And showed me that it's too late for business as usual. And that's why I've moved here from California and we're doing these fire drill Fridays. Would you like to strike together with her? Of course. I'd love to, but you know, she's pretty busy. I admire her very much. She's a very brave woman. Nu säger jag varmt välkommen till sändningen till min kollega Thomas Kvarnkullen med oss ifrån New York. Thomas, ja, vad kan du berätta om det här mötet med Jane Fonda? Hon greps för tredje gången. Ja, man kan väl konstatera att vill man dra uppmärksamhet till klimatkampen så är det definitivt inte en nackdel att vara Hollywood-kändis och ikon. Det var inte helt lätt att ta sig fram till Jane Fonda när hon dök upp utanför kongressbyggnaden, men det lyckades till slut. Det är väldigt tydligt att hon får väldigt mycket uppmärksamhet för det sätt hon nu har kastats in i klimatkampen på genom att flytta från Kalifornien till huvudstaden Washington DC då, med målet att varje fredag protestera utanför kongressen vid Capitol Hill och då se till att också bli gripen av polis. Det här har hon nu lyckats med under tre fredagar, även om det tog ganska lång tid i fredags innan Jane Fonda och de övriga blev gripna. De försökte på olika sätt ta sig fram mot kongressbyggnaden, men polisen bildade en mur och de som demonstrerade fick istället ställa sig mitt i gatan och på så sätt då till slut blir bortförda av polis. Det här hände som sagt i fredags. Vet du vad som har hänt med Jane Fonda sedan dess? Är hon släppt idag? Det här är ju, det kanske inte betraktas som ett jätteallvarligt brott. Det är ingenting man har gått ut med från lokala myndigheter eller från hennes publicister att hon har släppts. Men vid de tidigare tillfällena så har det inte tagit särskilt lång tid, utan man har fört bort Jane Fonda. Man har gjort det pappersarbete som behövs göras och sen har hon släppts. Däremot så sa hon själv i intervjun med mig att hon visste, att hon var medveten om att det kanske skulle bli så att hon skulle hållas kvar över natten den här gången, i och med att hon väl mer eller mindre nu då är en återfallsförbrytare just när det gäller det här brottet som hon då begår en gång i veckan. Du Thomas, vi hörde ju också Jane Fonda säga till dig där att hon är inspirerad av Greta Thunberg, den svenska klimataktivisten som är på plats i USA. Du har följt henne i flera veckor nu, Greta. Hur skulle du beskriva hennes resa i USA så här långt? Ja, men några få ord kan man väl säga: intensiv och välbevakad. Greta Thunberg har ju besökt flera platser i USA. Hon har varit här i Washington DC, hon har varit i New York, hon har varit på andra platser, Iowa City, Denver, hon har också varit i Kanada, och man kan väl lugnt konstatera att hon drar väldigt, väldigt mycket folk till de här platserna som hon besöker, oavsett då om det är stora världsmetropoler som New York eller om det är mindre platser som Iowa City. Så att Greta Thunberg har definitivt lyckats med att väcka uppmärksamhet kring sin klimatkamp här i USA.
Du, vi ska byta ämne nu, Thomas. Vi ska prata också om det som hänt de senaste dagarna. Kongressledamoten Katie Hill som hamnat i blåsväder efter att privata bilder läckt ut. Tidigare idag kom beskedet att hon lämnar sina politiska uppdrag. Vad vet du om detta? Ja, det här är en av de stora storiesarna här i USA just nu. Katie Hill som beskrivits som ett stort framtidshopp inom det demokratiska partiet. Hon var en av de unga kongressledamöter som kom in i kongressen i samband med mellanårsvalet. Och nu efter uppmärksamheten kring de här uppgifterna som har spridits så kom besked under söndagen från Katie Hill om att hon nu lämnar sina uppdrag. Och detta är då dels efter att bilder publicerats, intima bilder publicerats, men framförallt då uppgifter om att hon ska ha haft en relation med en medarbetare, vilket strider mot etiska regler i representanthuset. Och i förra veckan beslutade det etiska utskottet i kongressen att man skulle inleda en utredning, och då kom senare, några dagar senare, besked om att Katie Hill nu då lämnar sina uppdrag istället. Katie Hill ligger också i skilsmässa nu från sin make. Hon anklagar honom för att vara våldsam. Hur rapporteras det kring det här i USA? Ja, man rapporterar just om det hon säger. Hon nämnde sin man som hon ju håller på att skilja sig från i samband med att hon meddelade att hon kommer att lämna sina uppdrag. Hon beskriver honom som ett monster och menar att det är han som ligger bakom att de här bilderna som bland annat då är nakenbilder på henne har spridits dels av en konservativ blogg men även i brittiska tidningar. Så att det är någonting som man definitivt rapporterar om, och det är ju så att Katie Hill också har gjort det här till en polissak. Hon har anmält det till polisen på Capitol Hill, och där har man bekräftat att man också har inlett en utredning av hur de här bilderna har spridits. Stort tack för detta, säger jag då till Expressens USA-korrespondent Thomas Kvarnkullen. Alldeles strax möter ni Lennart Julin från Svenska Friidrottsförbundet. Han ska ge oss nomineringarna, eller några av dem i alla fall, till Friidrottsgalan den 28 november. Ni möter också en av de nominerade idrottarna, så stanna kvar. Här är Ekonomistudion. Vi har en svagare världskonjunktur, vi har en svagare svensk konjunktur. Om man inte har vettiga svar på dem, då går det som vännerna någon annanstans. Direktanalyser av makrosiffrorna som driver marknaden. Hör toppnamnen som sätter agendan. Sen har vi en uppsjö duktiga ekonomer ute på bankerna. I guess the main risks are trade wars and escalations there. Debatt, fördjupning, utblick. Trots att vi har en stark konjunktur med underliggande problem i svensk ekonomi. Och det gör att oljemarknaden har mycket tillgänglig olja. Varje vardag 14.30, Ekonomistudion i DTV med mig, Jon Åsberg. Allt står på spel nu med två omgångar kvar. Dels i den absoluta toppen. Det känns som att kungafamiljen blivit allt mer folkliga, om man kan säga så, vitt för idag. Minister Stefan Löfven som kommer förbi här. Du får namn, adress, personnummer. Du skickar bilder på dem. Ingen men av. Dina kontakter har fixat. Blatte älskar och babbel. Det har jag absolut inte gjort. Vinnare av Stora journalistpriset 2018 i kategorin Årets röst är... Jag tänkte ställa mina frågor. Jag vill att du svarar. Försvinn, annars ringer polisen för trakasserier. David Bas.
Jag välkomnar tillbaka till Direkt med Niklas Svensson där vi nu ska prata friidrott. För om en månad, den 28 november, då är det dags för friidrottsgalan från Berns i Stockholm. Ett evenemang som du också kan se direkt här i Expressen TV. I studion nu, Sveriges främste och mäste friidrottsexpert Lennart Julin. Välkommen hit. Tack. Och sprinten Irene Ekelund är här. Välkommen. Tack så mycket. Lennart Julin, först, hur skulle du sammanfatta friidrottsåret 2019? Det svenska perspektivet då, eftersom det är det vi ska fokusera på. Ja, ska vi säga, det bästa året efter den här, vi hade en gyllene epok under början av 2000-talet och det rasslade in medaljer. Men det här var ju det första VM:et nu där vi har tagit två medaljer, eller fler medaljer då på, vad blir det, 14 år. Så att totalt sett och dessutom då ett guld och ett silver. Så att vi har flyttat fram positionerna igen, även om det inte riktigt är där vi 2004 när det var tre OS-guld. Det kan bli tufft att matcha, men det känns som det är en positiv trend nu för 90-talisterna och framförallt de sena 90-talisterna skulle jag säga. Så känns det ju verkligen, det är ju fantastiskt kul. Vi kan väl redan nu, vi ska få nomineringar av er här om en liten stund, men vi kan redan nu avslöja att en av de nominerade är Irene Ekelund. Du är nominerad i klassen Årets prestation på SM, bland annat. Och detta efter dubbla SM-guld på både 100 meter och 200 meter. Hur skulle du beskriva ditt 2019? Det har varit otroligt upp och ner. Verkligen. Men jag fick äntligen liksom ett ganska bra år på banan efter mycket skador. Så att det är jag väldigt glad över. Och jag fick en bra inomhussäsong och en bra utomhussäsong. Hur har vägen hit till de här framgångarna varit? Tufft. Jag har ju varit skadad liksom av och på i 5-6 år. Och det är väldigt många år. Så det har varit riktigt, riktigt, riktigt tufft. Du, för ett par år sedan då valde du att berätta öppet om psykisk ohälsa också. Vilka reaktioner har du mött sedan du gjorde det? Du gjorde det i en video på YouTube. Nej, men folk blev väl ganska chockade. Det är ingenting man ser liksom utåt. Jag är en väldigt glad tjej utåt liksom. Men så väldigt chockade men väldigt stöttande. Så det var jättekul. Du, Lennart Julin, vad säger du om Irene Ekelunds resa? Att hon kommer tillbaka på det här sättet? Ja, det är ju tyvärr inte alldeles självklart. Om man är så väldigt framgångsrik som Irene var så väldigt tidigt och får så mycket uppmärksamhet. Hon fick priset för Finkans prestation för 6 år sedan. Och då hon alltså var 16 år gammal. Hon är ju fortfarande ung friidrottslig, men det säger ju ändå att det blev en väldigt stor uppmärksamhet och det kan vara svårt att hantera den. De flesta växer in i det, hon kastades in i det. Men det är ju ingen tvekan, som jag brukar säga, att talangen försvinner ju aldrig. Har man den så finns den ju där och även om det blir några år emellan. Och vi kommer också lite grann i några av de här nomineringarna plocka fram folk som har haft ganska långa karriärer. Kanske inte varit lika framgångsrika men som liksom genom att hänga i under ett antal år har fått ett lyft till slut. Även om de kanske då är närmare 30 än 20. Vi ska ta nomineringarna nu då och vi ska börja med klassen genombrott landslaget och då handlar det alltså om enskilda prestationer. Vilka är de nominerade? Jo, vi har dem framför oss här. Vad kan du säga om de nominerade i denna klass och om klassen, Lennart Julin? Ja, det man kan säga det är ju att det här är en... Det är inte en nykomlingsgrej utan det är ett genombrott och det kan man ju se då på de här exemplen att det finns några som är nykomlingar. Tittar man till exempel på Tilde Johansson, den unga längdhopperskan, häcklöperskan då från Falkenberg så är det en sån här som kliver in i landslaget väldigt tidigt. Hon är 18 år gammal, kommer med på inomhus-EM, kommer med på VM. Det är inte så många som gör det vid den åldern så det är ett klassiskt genombrott. Som man vänjer sig vid. Men vi har även tittat på de där som får det här stora lyftet just under den här säsongen. Och tittar man på några av dem så kan man ju se då Yolanda Garambe där, ett fascinerande namn, 28 år gammal. Så lyfter hon. Hon har tidigare som bäst tagit en fjärde plats i finkampen. Hon har varit med 2 gånger i finkampen. I år så var hon med på inomhus-EM.
hon vann två grenar på finkampen, överlägset. Hon vann, var enda svensk att vinna sin gren i Superligan i lag-EM. Och hon går till semifinal på VM. 28 år gammal. Aldrig med på ett mästerskap före det här året. Aldrig med på ett juniormästerskap. Men har jobbat sig vidare och nu lyfter det ordentligt. Och framförallt då insatsen i Doha tror jag många kommer att minnas. Då hon sänker sitt personliga rekord ytterligare och är bara en hårsmån faktiskt från att gå vidare till final. Måste vara ganska ovanligt att genombrottet kommer så sent. Ja, det är ovanligt för de flesta ger upp på vägen, ja. Tror jag. Mm. Att man tycker att det är motigt. Men Jolanda var en sån som när hon började träna, kom till ett friidrottsgymnasium, sa till tränaren: det viktiga du ska göra det är att se till att jag blir utvecklas. För jag ska vara som bäst när jag är 27. Mm. Sa hon när hon var 16. Nu blev hon som bäst när hon var 28. Ja, vi vet ju inte när hon blir som bäst. Nej. För att nu har hon hamnat liksom i en helt ny nivå. Tittar man på de andra namnen då, lite hastigt, så har vi ju då på kvinnliga sidan den tredje, Emelie Nyman Wenseth, en mångkampstjej som har blivit vår bästa trestegshopperska. Bäst i Nordenkampen, var den som fick hoppa i lag-EM och vann, var den som hoppade bäst i finkampen också. Har etablerat sig där. På den manliga sidan så har vi Robert Sia, långdistanslöpare, ursprungligen från Eritrea, kom till Sverige för en 5 år sedan ungefär, blev svensk medborgare i fjol, så han fick börja tävla för landslaget. Och han gjorde en helt fantastisk, som många nog missade, insats på terräng-VM, som en tävling som Sverige inte har figurerat speciellt mycket i. Han kom på 17:e plats med terränglöpare från hela världen och var bästa europé. Och det är liksom ett genombrott, inte purung. Och sen så har vi då Viktor Pettersson, kultalangen som har varit väldigt framgångsrik, tagit medalj på ungdoms-VM och junior-VM. Nu klev han upp på seniorsidan och gjorde i finkampen den första 20-metersstöten av en svensk på över 40 år. Och har liksom tagit det här steget i år från att vara med i finkampen till att vara den som dominerar i finkampen. Och sen så har vi Jesper Hellström som är en så här mellanfigur. Ganska duktig som, men småskador. Vid 24 års ålder så lyfter det för honom. Han får debutera i landslaget inom utlandskampen. Sätter personligt rekord, hoppar första gången över 16 meter. Han blir 4 i lag-EM där man möter de bästa länderna i Europas ettor. Och sen så vinner han finkampen och sätter personligt rekord alla 3 gångerna. Så det är lite olika vägar, men alla har liksom nu i år etablerat sig i landslaget med lite internationellt perspektiv. Konkurrensen är onekligen stenhård i den här klassen. Hur är det i nästa då? Kategori prestation landslaget. Vad säger du om den kategorin? Det är ju egentligen den, ska vi säga, finaste kategorin, för det är en absolut kategori. Där tittar man på den absoluta nivån. Och då är det verkligen bäst när det gäller. Och när gäller det som mest? Ja, det är ju naturligtvis på de stora internationella mästerskapen. Och det är här det märks att vi har ett väldigt bra år på den manliga sidan, för där skickar vi in en VM-etta och en VM-tvåa som hade samma resultat som VM-ettan, och så skickar vi in en EM-tvåa inomhus. Det är VM-ettan Daniel Ståhl, VM-tvåan Mondo Duplantis och inomhus EM-tvåan Tobias Montler. Så där är det är medalj, minst silvermedalj för att i ett internationellt mästerskap för att vara med i snacket. Väldigt hög klass. Inte riktigt lika starka just nu på den kvinnliga sidan. Men 3 goda namn där: Angelica Bengtsson var den som lyckades bäst på VM, en 6:e plats, svenskt rekord också när det gällde som mest. Och så Erika Kinsey och Fanny Rose som båda tog andra platser i lag-EM. Lag-EM lite okänd tävling, men det är ändå en väldigt viktig tävling för att där är Europas bästa länder med sina bästa i varje enskild gren, så att det är tufft. Och båda de placerade sig bra också på inomhus-EM. Mm. Så att bra kvalitet rakt igenom. Ingen medaljör på den kvinnliga sidan som vi kan lyfta fram. Vad tänker du om det, Irene i Ekelund, om det han säger nu, att det går bättre för män? Det är ju alldeles uppenbart så i de stora mästerskapen just nu, men... Ja, nej, men alltså det är väl ganska svart på vitt, alltså när det gäller friidrott. Alltså presterar man bra så får man medaljer och då går det bättre. Men jag tycker att
vi är på väg, så att snart så kommer vi. Ni är på väg, definitivt. Sista klassen nu då, där finns du med. Så att då ska vi titta närmare på klassen. Årets prestation SM. Det är de allra främsta friidrottarna på svenska mästerskapen. Ja, vi vill ju gärna med de här olika priserna lyfta fram tävlingar som är viktiga för svensk friidrott. Det är våra skyltfönsterevenemang med landskamper, mästerskap, och då är även SM viktigt. Mm. Och tittar man då på de nominerade där, så Kim Amb, han satte personligt rekord vid 29 års ålder på SM. Perfekt tajmat. Robert Sia vann halvmaraton SM, satte mästerskapsrekord, den snabbaste tiden som någon har gjort på ett SM i halvmaraton, och vann med över 3 minuter. Och Daniel Ståhl, ja, vad ska man säga om honom? Han satte mästerskapsrekord igen. Det gör han varje år, och nu var han ännu närmare 70 meter. Men det var fortfarande 69, så att han får väl ta första 70 meters kastet nästa år. Men det kommer, va? Det kommer. Och så på den kvinnliga sidan då, så har vi Angelica Bengtsson som poppar upp igen. Hon vann stavhoppssegern, guldet, överlägset, satte ett nytt mästerskapsrekord. Det och fick oss alla att sätta någonting i halsen, alltså under VM också. På VM, ja. Ja, där var det ju liksom en det här med stavbrottet gjorde ju det ytterligare mer dramatiskt, men det väsentliga var att hon satte svensk rekord och hon tog en sjätte plats där, den bästa kvinnliga placeringen. Och så har vi Fanny Rose som lever i en helt egen division vad gäller kulstötning i Sverige, satte mästerskapsrekord igen med en halvmeter den här gången. Och sen vann hon även diskus, lite överraskande före specialisterna. Och sen har vi hon som står här, som var en klass för sig på 100 och 200 meter, vann med en kvarts sekund. Det handlar om någonstans mellan 2 och 3 meter till godo på tvåan. Så att det är tre väldigt välkvalificerade kandidater på både manliga och kvinnliga sidan. Irene Ekelund, vilken insats under året tycker du är häftigast, om du bortser från dina egna? Det är nog Daniel Ståhl, tror jag. Det är Daniel Ståhl. Att han håller i. Liksom. Ja, nej, men han förtjänar det, verkligen. Mm. Var det ett välförtjänt guld? Ja, det kan man väl säga. Det är fjärde året i rad han kastar längst i världen. Mm. Och han har ju varit så nära. Förra VM:et så handlar det om ett par centimeter bara, och på EM i fjol så fattas det också något så här löjligt lite. När man kastar nästan 70 meter och då börjar man nere på den här marginalen, va, så är det ju egentligen ingen skillnad. Så att, och den säsong han gjorde i år, generellt sett, det är ingenting vi delar ut pris för här. Den var ju den bästa någon diskuskastare i världen någonsin har gjort. Han har ett snitt på nästan prick 70 meter på sina 10 bästa tävlingar, och det var inga små tävlingar, utan det var mästerskap, det var Diamond League galor och så vidare som han presterade på. Och första tävlingen han gjorde i Doha kommer jag nog aldrig glömma, när man tittar på TV och han dunkar ut dem 69,5 till 70,5. Och när han ska göra sista kastet, då står alla de andra diskuskastarna upp och klappar när han ska kasta. Så. Wow. De insåg hur stort det var, alltså den prestation som han gjorde. Och sen höll han den formen hela säsongen igen. Lite darrigt, lite nervöst på VM, men han vann ju, för han var så otroligt mycket bättre än de andra. Så även om han inte hade en superdag så räckte det till att vinna. Fantastiskt, vilken insats. Samtliga nominerade, ska jag säga, inför Friidrottsgalan finns nu på Expressen.se. Friidrottsgalan äger rum den 28 november, om exakt en månad. Ni ser den live på Expressen.se. Stort tack för att ni kom till studion idag, Lennart Julin och Irene Ekelund. Tack så mycket. Alldeles strax ska vi titta närmare på en av landets 290 kommuner. Turen har kommit till Sollefteå, så stannar kvar. Hej Expressen, hur fan är läget? Vad svär det här? Det är ganska lätt att göra en video som får mycket visningar. Vad vill jag ha för liv på internet? Det är sjukt att man har sålt en bok som är så här en bestseller. 15 till 20 000 för en Instagram. Mest har jag fått är 400 000. Från 35 000 kronor uppåt. Varför ska jag stressa mig för saker jag inte kan kontrollera? Jag mår skit faktiskt. Ska jag alltså stoppa in där i munnen? Det här var vidrigt, det där går inte. Dagens största nyheter sammanfattade på bara några minuter. Det viktigaste som du behöver veta varje vardag direkt i ditt flöde. Expressen TV:s bara nyheter är formatet för dig.
Vi är så sjukt stolta. Vi behöver inte samling, vi behöver handling. Det har varit helt galet. Håll dig uppdaterad på nyheter, sport, nöje och ekonomi. Det är enkelt och så bra. Ni ser programmet på Facebook Watch varje kväll med mig, Jenny Pierrot. Luftbombningar, mycket artilleri. Dina pengar är Expressen TV:s privatekonomiska magasin med mig, Jenny Pierrot. Vara bestämd och sätta ner foten och säga, hörru du, det här duger inte. Du måste göra bättre ifrån dig. Man kommer ha större möjligheter att faktiskt ställa fondförvaltarna mot väggen. I programmet så får du verktygen för att fatta kloka beslut för din plånbok. Du möter experter som ger sina bästa tips och råd. Och det är väldigt lätt faktiskt när man sitter där och man tänker lite till och lite till. Se dina pengar varannan torsdag klockan 7:15 på Expressen TV eller när du vill på expressen.se. God morgon, välkomna till Börsmorgon. Nu har Stockholmsbörsen öppnat klockan 9. För 2017 var det ingen som trodde på oss. Nu säger man att det är för lätt. Vi vill ha en flexibilitet de kommande åren. Nu ska vi be oss bakom kulisserna till Stockholmsbörsen. Det är erbjudet ett schysst mot sparande. Men det visar det här att det är så känsligt. De affärsmodellerna är inte helt jämförbara. Ja, nu har det blivit dags att titta närmare på en av landets 290 kommuner. Och idag är det Sollefteå kommun som står i rampljuset. En kommun med drygt 19 000 invånare. Varmt välkommen till sändningen, säger jag nu till kommunstyrelsens ordförande, centerpartisten Johan Andersson, som är med oss på telefon. Tack så mycket. Ja, hur skulle du beskriva Sollefteå kommun för den som funderar på att åka dit? Vad kan man förvänta sig? Ja, Sollefteå kommun är dels ett energinav i Sverige. Vi är näst störst på vattenkraft bland kommunerna i Sverige. Vi har väldigt mycket vindkraft. Vi är även en kultur- och evenemangskommun med en av Sveriges största lastbilsträffar i Ramsele. Urkultfestivalen kanske ni känner till, en världsmusikfestival som har funnits under väldigt många år nu i Näsåker. Och vi är även en friluftskommun som fostrar världsstjärnor inom skidsporten. Sådana som Ebba Andersson, Frida Karlsson och Sebastian Samuelsson till exempel. Härligt. Men du, kommunalskatten då? 34,68 betalar dina invånare. Det är 2,50 mer än snittsvensken egentligen. Vad tänker du om det? Ja, jag tänker att det är ojämlikt. Att man skulle behöva se över hela skattesystemet egentligen. Och den här översynen av kostnadsutjämningen är ju en liten bit på rätt väg där. Men det skulle behövas betydligt större omfördelningar. Ja, jag tänkte komma till det förslaget som regeringen har lagt fram om ett nytt kostnadsutjämningssystem. Vad har ni för synpunkter på det egentligen? Ni borde få mer pengar, tycker du, eller? Ja, första synpunkten är att det är bra att man tar de här frågorna på allvar ändå och vill se att vi ska ha det lite mer lika över landet. Men som det ser ut så räcker det inte till. Det kommer fortfarande vara så, även om man inför det här, att de som har högsta skatten fortfarande har den sämsta servicen, och det är djupt ojämlikt.
Du, Johan Andersson, Centerpartiet, ditt parti, gjorde en helt otrolig framgång i valet i höstas. Ni gick från 9% till 19,6% i kommunvalet, samtidigt som Socialdemokraterna backade ungefär lika mycket. Vilken är förklaringen? Jag tror att det är att man under 48 år har bedrivit en centraliseringspolitik i kommunen som man till slut inte mäktar med. Människorna tycker inte om den här centraliseringspolitiken som har varit. Och sen har BB-frågan i Sollefteå varit väldigt stor också, som seglade upp inför valet. Mm. Då säger jag stort tack till kommunstyrelsens ordförande Johan Andersson där, och tar vid där han slutar. Han nämnde BB, och nu har vi med oss Barbro Mikaelsson som är sekreterare i föreningen BB-ockupationen. Ja, det har gått 2,5 år nu sedan BB i Sollefteå stängde, och sedan dess har ni protesterat. Varför då? För att vi vill ha tillbaka vårt BB. Kommer ni att få det då, tror du? Vi ger oss inte. Hur ser kamplusten ut, och hur många är ni som kämpar i den här frågan? Ja, vi från början och till dagsdato är vi väl 3050 personer som har ockuperat vid olika tillfällen. Ockupationen, den består i att ni sitter i entrén helt enkelt. Ni visar er och är på plats. Eller hur fungerar det här? Det fungerar så att vi har pass som börjar klockan 7 på morgonen. Och då sitter vi där mellan 7 och 12. Sen kommer nästa pass mellan 12 och 16. Tredje passet 16 till 20. Och sista passet då från 20 på kvällen till 07 på morgonen. Och vad säger de anställda på sjukhuset då av att mötas av er varje morgon? Ja, vi har faktiskt gjort en enkät om det för att höra. För vi fick veta då genom regionen att vi störde, och det var vi som rådde för att man inte kunde rekrytera till sjukhuset. Så vi gjorde en enkät, och den enkäten var ju till största delen ett plus för oss som satt där. Säger alltså Barbro Mikaelsson. Stort tack för att du var med oss i sändningen idag. Därmed har det blivit dags för lottdragningen, eller lappdragningen om ni så vill. Här en skål. I den här skålen ligger det lappar med landets alla kommuner på. Jag tar en av lapparna, och så får vi veta vilken kommun vi ska titta närmare på imorgon. Och då hamnar vi i Skåne län, i Klippan närmare bestämt, en kommun i Skåne med 17 600 invånare. Bor du i Klippans kommun i Skåne, mejla gärna oss till direkt@expressen.se. Då har du chansen att vara med i programmet imorgon. Vi är alldeles strax tillbaka, och då ska vi prata om succéserien Vår tid är nu. Ikväll är det säsongspremiär i Sveriges Television, och två av skådespelarna kommer till vår studio. Det vill ni inte missa, stanna kvar. Det här är Ekonomistudion. Vi har en svagare världskonjunktur, vi har en svagare svensk konjunktur. Om man inte har vettiga svar på dem, då går liksom vännerna någon annanstans. Direktanalyser av makrosiffrorna som driver marknaden. Hör toppnamnen som sätter agendan. Sen har vi en uppsjö duktiga ekonomer ute på bankerna. I guess the main risks are trade wars and escalations there. Debatt, fördjupning, utblick. Trots att vi har en stark konjunktur med underliggande problem i svensk ekonomi. Och det gör att oljemarknaden har mycket tillgänglig olja. Varje vardag 14.30, Ekonomistudion i DTV med mig, Jon Åsberg. Allt står på spel nu med två omgångar kvar. Dels i den absoluta toppen. Det känns som att kungafamiljen blivit allt mer folkliga, om man kan säga så, vilket nu idag. Minister Stefan Löfven som kommer förbi här.
Ja, välkomna tillbaka. Ni tittar på Direkt med Niklas Svensson. Vi sänder från Studio 4 på Kungsholmen i Stockholm. Och nu ska vi prata om programmet på alla släppar. Åtminstone efter premiären. Säsongspremiären ikväll i Sveriges Television 8:00. Vår tid är nu. I programmet ikväll får vi möta flera nya karaktärer. Bland dem Ninas numera vuxna dotter Kristina som spelas av Julia Heveus. Och vi får också möta Maggans son Uno som spelas av Oskar Laring. Och nu finns de båda två här i vår studio. Varmt välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Ja, Julia, först, hur känns det att kliva in i en av de största dramasuccéerna i Sverige på 10 år? Ja, det känns jättemärkligt. Nej, men det har varit jättekul och overkligt på många sätt. Men framförallt väldigt roligt. Väldigt roligt. Oskar, hur nervöst är det inför premiären ikväll? Alltså, det är nervöst. Det är klart att det är. Men den största nervositeten har ju släppt nu, måste jag säga. Alltså, man börjar ju liksom, nu har vi gjort vårt som vi kan göra. Liksom. Mm. Så att Det var ju mer nervöst att filma det än liksom själva, fast klart väntan har varit jobbig också. Ja. Den har det, va? Den har ju det. Alltså det har varit ett år nu som vi har liksom gått och bara väntat. Herregud. På detta. Liksom. Ja. Hur skulle ni beskriva era karaktärer då? Kristina och Uno, Julia först. Mm. Kristina är väldigt men utåtriktad, nyfiken människa som har mycket driv och stor vilja, envis. Men också i en tid, hon är ju 20 när serien börjar, 19. Hon har kommit tillbaka till Stockholm, hon har ju vuxit upp med sin pappa nere i Skåne. Precis, så när hon flyttar tillbaka till Stockholm till sin mamma då när hon är 18. Och de har ju alltid haft en knepig relation, men nu när serien börjar så har de en fin relation. Och det är hon ju såklart tacksam för, men så får vi se. Uno då? Mm. Uno är son till det socialdemokratiska stadsborgarrådet Margareta, eller Maggan, som vi känner henne som. Exakt. Men det här, hennes politiska bakgrund, hon är ju socialdemokrat, mamma. Men Uno, han verkar mest hänga med mer extrema vänstermänniskor. Ja, det här är ju 1968. Ja, det stämmer. Ja. Hur skulle du beskriva din karaktär, Uno? Han är väl nästan lite raka motsatsen från Kristina, skulle jag säga. Han är inåt och han är liksom, han pluggar på universitetet, han är så här redig och... Rediga. och går ut och forskar. Ja. Nej, men och sen med det här med politiken, alltså... Jag vet inte om han är socialdemokrat eller om han är vänster. Han är väl, försöker väl hitta sin egen väg där, alltså... Där någonstans. Mm. Ja. Du, Julia Heveus, det är ju en oerhört påkostad och stor produktion det här. Kan du säga någonting om hur såg en vanlig inspelningsdag ut? Oj. Fanns det vanlig? Ja. Det kanske inte fanns några vanliga inspelningsdagar. Men... Nej, alltså, det såg ju väldigt olika ut beroende på vart vi befann oss. Men, om vi befann oss i studion så... Det är helt olika. Vissa dagar är man där tidig morgon och stannar i liksom 10 timmar. Eller så är man där och går hem efter att man har öppnat en dörr i princip. Så att det är helt olika. Det kan vara väldigt långa, väldigt korta dagar. Mm, såklart. Mycket väntan också, va? Ja, det kan det absolut vara. Ja. Ja, vi gör väl så. Vi tittar lite grann på en liten del ska ni få ur programmet som sänds ikväll. Vad pluggar du då? Nej, jag pluggar inte. Jag driver en nattklubb. Gör du? Ja, snart. Det finns en restaurang som heter DK. Känner du till den? Ja, det är klart. Mm. Den ska öppnas som nattklubb, så ja, jag jobbar med det. Min mamma jobbade på DK i många år. Ja, har hon? Vad heter hon då? Nej, det var länge sedan nu. Hon, du vet säkert inte vem det är. Hon jobbade som servitris. Men du, då ska du få en sån här. För dig och en vän. Tack. Så får du berätta för mamma sen om det blivit bättre eller sämre. Ja, säkert bättre. Uno heter jag förresten. Hej, Kristina. Välkomna, vi ska alldeles strax börja. Åh,
Det är så bra. Ja, men kul. Det är så bra. Jag har ju, kan ju avslöja då att jag har sett första avsnittet. Mm. Det som sänds ikväll i förväg. Som jag var inne på, det här, när vi nu är tillbaka i vår tid nu, då är året 1968. Ett speciellt år i svensk historia får man onekligen säga. Hur mycket har ni pluggat in Sverige 1968? Mycket du pluggat, Oskar? Hur mycket jag har pluggat? Jag har ändå läst, jag har väl läst Wikipedia-sidan, håller jag på att säga. Men, nej, men jag har läst lite grann har jag gjort. Alltså, man har ju fått, det har man blivit tvungen att göra. Men, jo, men jag har ändå pluggat på en del, skulle jag säga. Ja, du har det. Vad säger Julia då? Ja. Alltså, så här, själva liksom, centrala delen av handlingen är ju tidslöst. Så att på så sätt behöver man egentligen inte plugga på så, för man får ändå uppleva. Men en del av Kristinas historia som utveckling framförallt är väldigt präglad av den tiden. Och i slutet får vi se vad som händer. Men då fick jag lite sätta mig in i varför det skedde som det skedde och hur varför hon... Ja. Spännande. Jag vet att ni inte får berätta för mycket om handlingen, det och det vill vi ju inte då. Heller. I första avsnittet kan vi ju ändå säga då, får vi se Uno presentera vänsterledaren John för Kristina. Mm. Och det visar sig vara en ganska dålig idé, va? Att presentera dem för varandra, eller? Jo, det var ju inte så smart. Om jag säger triangeldrama, då har jag en poäng. Det har du absolut. Det var väl inte riktigt hans tanke. Jag tror inte riktigt att han tänkte på det där. Han var snäll och bara så här, ja men här tror jag mina kompisar. Titta på dem. Så här, så hälsa på dem. Mm. Nej, men så det var väl inte kanske det bästa. Det var inte det bästa. Nej. Du har sagt, läste jag i en intervju som publicerades någon annanstans här de senaste dagarna, vilket påminner om Tinder, tiden vi lever i nu. Har jag det här sagt det? Triangeldramat. Ja, okay. Kan man säga att det här påminner, det vi får se i vår tid nu, påminner om Tinder-tiden som vi lever i nu? Det citatet var mer i fråga om isoleringen nu, liksom så här, och att man då var, jag kommer inte riktigt ihåg hur det var. Vad tänker du? Ja. Tinder-tiden? Jo, så här var det någonting med 70-talet och att man då hade så många partners och det var liksom det här fri, öppen kärlek, och det är också samma sak med Tinder då, att man liksom då kan, ja man har lite flera partners och grejer som... Så tänker du? Vissa har. Så tänkte jag. Så tänkte i du? I den stunden. Så här, vi släpper Tinder. Vi släpper Tinder. Ni bra. Har båda gått på Kalle Flygare, teaterskola i Stockholm. Hur väl förberedda är ni på kändiskapet som nu väntar och på den stora uppmärksamhet som kommer med en roll i den här serien? Alltså, jag tror inte man kan, alltså, jag vet inte riktigt, men svårt att föreställa sig. Eller vad ska man föreställa sig? Jag vet inte. Nej, det är jättesvårt. Det är klart att man inte vet vad som väntar riktigt. Men drömmar då? Vad har ni för drömmar? För det är väl lite oklart, va? Om det blir någon fortsättning på vår tid nu. Ja, det är högst oklart. Ja, högst, men just nu är det ju bestämt att tredje säsongen ska vara sista. Den sista. Men det har vi hört förut. Ja, det är precis. Det har vi hört förut. Så vi får se vad som händer. Ja. Men, såklart. Men era drömmar? Nej, men jag vill filma vidare. Liksom. Jag sa i någon intervju att så länge jag kan hålla ett vanligt jobb borta så länge som möjligt så är jag väldigt, väldigt glad. Alltså, det är skådespeleriet. Skådespeleriet och musiken och sådär som jag brinner för. Liksom. Mm. Och Julia då, hur ser dina planer ut? Jag vill jobba med skådespeleri. Och ja, alltså, min största dröm är att kunna göra det på som sysselsättning. Utan att kunna livna mig på det. Efter att ha sett första avsnittet av vår tid nu så är jag helt övertygad om att ni kommer att lyckas. Vad kul. Tack. Stort tack för att ni kom till vår studio idag. Och en uppmaning till alla er som tittar. Se nu det här avsnittet ikväll, och har ni missat säsongerna tidigare, då har ni verkligen missat någonting. Titta i kapp på dem, för de finns på SVT Play. Imorgon är jag tillbaka med ett nytt program. Då möter ni bland andra mentalskötaren och undersköterskan som blev ståuppkomiker. Ann Westin kommer till studion. Och vi följer naturligtvis nyhetsutvecklingen i världen och får rapporter om och med våra korrespondenter runt om i världen. Och så ska vi titta närmare då på kommunen Klipp.
Klippan i Skåne län, en kommun med 17 000 invånare. Och om du bor i den kommunen, då kan du vara med i programmet imorgon. Du mejlar oss direkt att expressen.se mejladressen. Därmed har vi nått slutet. Stort tack för idag. Välkomna tillbaka imorgon klockan 3. Dumma! Hej Expressen, hur fan är läget? Man svär här. Det är ganska lätt att göra en video som får mycket visningar. Vad vill jag ha för liv på internet? Det är sjukt att man har sålt en bok som är så här en bestseller. 15 till 20 000 för en Instagram. Mest har jag fått, det är 400 000. Från 35 000 kronor uppåt. Varför ska jag stressa mig för saker jag inte kan kontrollera? Jag mår skit faktiskt. Jag har alltså stoppa in det här i munnen. Ja. Det här är bara vidrigt, det där går inte.